för ditt hem, ditt företag eller som gåva till dina nära och kära. Välkommen in till oss på Buketten, öppet alla dagar i veckan. Ja, nu duggar evenemangen tätt här på Åhaga och den här helgen är det då dags för Hem- och trädgårdsmässa 2011. Nu står jag här med Kalle från Mark och Stencenter, mässchef får vi väl kalla det nu ett par dagar då, eller? Ja, så kan vi göra, i 3 dagar får jag vara mässchef då, det är okej. Överraskningar? Överraskningar tycker jag faktiskt att det är en hel del i år, ja det är det. Ja, det är det. Till exempel? Det som är jättekul tycker jag, det är ju att trädgårdsbiten är bra med fokus på. Vi har anläggningsföretag som alltså bygger trädgårdar som är extra kul, för att de har varit lite svåra att få hit helt enkelt tidigare. Men i år har vi flera stycken som helt enkelt bygger trädgårdar. Det är kul. Jag tycker man att de skulle vara väldigt offensiva här. Ja, det tycker jag också. Ja. Men de har nog kanske resonerat som att det är ju precis nu som säsongen startar och då har det varit lite svårt att få dem att ställa sig här och dra dit alla stenar och gräsmattor och allting. Men i år har vi lyckats få hit ett gäng faktiskt, det är kul. Ja. Hur stor är mässan, Kalle? Det är ju, tror vi i alla fall, Sjuhäradsbygdens största konsumentmässa och med fokus på villahushållet och trädgården. Så att det finns ju inget annat som är riktigt åt det hållet, det så är det. Vad har ni för gäster? Man har ju alltid gäster på sådana här mässor. Vi brukar ju kalla dem lite grann för dragplåster och det handlar ju givetvis om att mässan i sig är ju en trevlig aktivitet och många tycker att det är jättekul att komma hit, men står det någon på scenen som har ett känt namn så gör det ju mycket för att man liksom verkligen känner att nu vill vi komma hit, va? Och i år har vi valt ett lite annorlunda tema faktiskt och vi har tagit hit Magnus Samuelsson. Det är den starkaste man. Ja, precis. Han har ju fått den titeln många år faktiskt. Och sen så var han ju med i Let's Dance och det var väl verkligen då som han blev riktigt känd ibland folket då. Mm. Vad ska han göra här? Ja, det kan man fundera på. Lyfta sten? Ja, faktum är att han har med sig en jättestor sten. För att det är ju hans... Ja, det är sant faktiskt. Jag har ju det som ett specialmoment då, va? Och det är ju där bland annat han har blivit världens starkaste man, att lyfta och dra traktorer och såna här saker. Så att han har med sig en riktigt stor sten och den ska han förhoppningsvis klara att lyfta nu då på scenen. Sen ska han göra lite annat också och framförallt så ska han berätta om hans karriär lite grann, vad som har hänt genom hans historia då. Jag tänkte så här när man gick in här att man nu skulle kanske hitta någonting speciellt då, riktigt, men allting utvecklas ju till exempel genom elektroniken. Jag tänker trädgårdsredskapen och om man skulle kunna hitta någon tillsats till gräsklippan som plockade upp maskrosor. Finns det några sådana där stora grejer som har hänt? Det som är den största grejen fortfarande inom gräsmattebiten, det är ju de här automatiska gräsklipparna. Ja, ja. Det är ju fortfarande en jättesuccé. Det är mer och mer som köper, de går ner i pris och det är ju verkligen en grej som folk satsar pengar på. Så att där har vi ju i alla fall 2 utställare som jobbar mycket med det. Och jag vet att de säljer mycket även här på mässan. Maskrosbiten, kanske finns något åt det hållet också, men jag måste nog erkänna att jag har inte riktigt hunnit kolla igenom alla utställarna än, så ja, det kan jag inte svara på faktiskt. En samhällsfråga då, Kalle. Hur ser din gräsmatta ut då framme i vårkanten? Ja, faktum är att hälften av min gräsmatta, den rullade ju ut för några år sedan. Och den var ju fantastiskt fin då, va? Men sen så vet jag ju då att man måste ju gödsla och sköta en gräsmatta väldigt noga. Ja. Och det kan jag nog inte påstå att jag har gjort jättebra. Så att maskrosorna, de finns på många, många ställen och mossan har ju börjat komma igenom på i stort sett 100% av gräsmattan. Hur många besökare räknar ni med i helgen här nu? Vi tycker ju att det är fantastiskt att vi normalt får någonstans närmare 7000 besökare. Och vi har ju givetvis en förhoppning om att kunna passera 7000 och då är det jättebra. Man har alltid en drömgräns som springer iväg bortåt 10 000. Men det är en gräns som på Åhaga och här i Borås är väldigt svårt att komma upp till. Men kommer det över 7000 besökare så är vi jättenöjda.
Vädret är helt avgörande faktiskt. Är det jättesoligt ute så är det vissa som kanske håller sig hemma och börjar gräva i trädgården lite grann. Men det ligger ju faktiskt lite snö kvar och det spås inte jättebra väder i helgen. Så att vi hoppas som en av få att det kanske håller sig lite mulet så folk tar sig hit istället. En person som ändrar din ton. Det är snabba och precis.